Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och den här veckan så kör vi en hudvårdsvecka. Det betyder att varje dag hela denna vecka så snackar vi hudvård här på kanalen. Det kommer rutiner, det kommer recensioner, det kommer bara allmänt roligt häng. Det ska göra så himla mycket. Så det är hudvård som är fokus den här veckan. Och jag tänkte att vi kickar off den här idag med min hudvårdsrutin morgontid. Jag har gjort ganska mycket rutiner för nattetid, för kväll, special när jag maskar, serum, syror etc. Men jag tror aldrig här på kanalen att jag visat min morgon hudvårdsrutin. Så det är precis vad jag tänker att vi ska göra idag. Så jag hoppas att ni är taggade på den här hudvårdsveckan och att ni är liksom sugna på att hänga med i massa hudvårdshäng. Men nu tycker jag att om du inte redan gör det, glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen och den lilla klockan. Det betyder jättemycket för mig, men nu kör vi igång. Och jag ska börja med bara att flippa bort mitt hår lite grann. Det första steget i alla hudvårdsrutiner är rengöring. Och om ni undrar vad jag har för brunt så här, så kommer den videon på min kanal kanske nästa vecka eller så. Men det här är alltså brun utan sol. Och jag kommer prata mer om det nästa vecka. Så det är det som är resten kvar här, det är alltså inte smink, mitt ansikte är helt rengjort. Och jag har ju som sagt då redan rengjort mitt ansikte. Men första liksom grejen som är viktigt på alla hudtyper är att rengöra ansiktet. Jag har gått från och till det här lite beroende på vad jag känner, vad jag orkar etc. Hur jag tycker att min hud mår, om jag tvättar ansiktet med en rengöring på morgonen eller om jag går direkt in med en eventuell toner då. Och jag är helt med på nu att jag hellre vill använda en rengöring på morgonen med vatten. Har man en väldigt, väldigt torr hudtyp eller en väldigt, väldigt reaktiv hudtyp, då kanske man ska skippa att tvätta med vatten. Det vet jag att många tycker, men jag har verkligen börjat med det. Så mina två favoritrengöringar just nu, min hudvårdsrutin ändras väldigt mycket, men de här har legat i mitt badrumsskåp flera veckor. Den här är strax slut. Det här är Biomeds 5-in-1 Cleanser. Och det här är Estée Lauder's Advanced Night Micro Cleansing Foam. Och det här är två stycken väldigt, väldigt snälla rengöringar. Som inte, de löddrar båda lite, lite grann, men de torkar inte ut huden. Strippar inte min hud från naturliga oljor och sånt som jag vill ska finnas kvar i huden. Utan det gör bara ansiktet rent och härligt, och det känner mig väldigt uppfriskad då som sagt, utan att känna mig stram. Så jag börjar alltid med, jag blöter ansiktet, jag tvättar ansiktet med en tvål, jag sköljer av ansiktet. Och en annan grej, jag tog min hand på för att visa, är att när jag har tvättat ansiktet rent, då klappar jag av vattnet så här. Jag gör inget gnugg och gnugg, för att det är väldigt, väldigt, det är det som kommer att göra dina hudskador över tid. Det är när du inte är försiktig med huden. Och alla är så här, men min hud, den har inte varit någonting, och jag skrubbar mitt ansikte varje dag. Ja, nu kanske det inte syns någonting. Nu kanske din hud mår bra. Du ska se när du fyller 50, liksom. Så att jag klappar alltid med en ren handduk. Och jag har i mitt badrum, just den här nu, den är fläckig, men den är helt ren faktiskt. Det är bara att de här fläckarna inte går bort i tvätten. På morgonen så tar jag en helt ren handduk. Just den här är från Skin Treat, den fick jag med i ett utskick en gång. Men jag har sån här billiga tvättlappar typ från Ikea. Så på morgonen så tar jag den och har en ren handduk för att torka rent när mitt ansikte är rent. Sen lägger jag den på sidan utav det. Så när jag tvättar av första steget, mitt smink på kvällen sen, då tar jag samma handduk, för den blöter jag då och tar bort oljerengöring. Och sen tar jag då en ren handduk. Så att jag använder liksom en sån här två gånger, om man säger. Ibland, jag behöver inte, eller jag är inte så nitisk. Nu i coronatiden så är jag extra noga med att jag slänger mig i tvätten på en gång. Men annars kan jag ha dem i en eller två dagar utan konstigheter då, om jag bara använder dem för att torka av när mitt ansikte är rent. Så det är alltså det första jag gör det. Tvättar ansiktet. Steg nummer två, som jag inte gör varje dag, men som jag nu för tiden nästan alltid gör på morgonen. Och jag gör det ungefär med den här produkten då, som är den jag använder. Jag använder ibland annat. Jag glömmer inte bort att jag använder syror etc. Det kommer jag prata mer om i veckan sen. Men så att det här, om jag exfolierar på morgonen, så är det med den här. Det här är Dermalogica's Daylo Microfoliant. Och det här är alltså ett, det här har jag också gjort idag nu. Det här är ett pulver, det kommer ut som ett pulver här i. Så när jag blöter mina händer lite grann, häller ut ungefär en tesked med pulver. Jag vet inte exakt hur mycket man ska, men någonting sånt. Luddrar upp i handen tills alla små kulor liksom. Det ska inte vara en fysisk exfolierande produkt, utan det här är en enzympeeling som jag då luddrar upp tills det är ett skum. Och
gör med ansiktet då, tvättar av mig och fortsätter. Det här tycker jag har gjort jättestor skillnad för min hud. Speciellt, jag har varit så himla torr runt näsa, runt så här mun och så. Men vanlig exfoliering har jag tyckt är för hårda. Jag som har, mina eksem är lite utblossade men inte så mycket nu. Runt munnen och så, jag vågar inte ha någonting i närheten alls. Men den här irriterar inte min hud, den tar bort döda hudceller etc. jättefint. Nu när jag har börjat busa mig och lite så, så tar den också få bort bus på ett jättefint sätt liksom. Så den här rekommenderar jag verkligen, den här är jag helt övertygad om att alla hudtyper kan använda. Och den är väldigt väldigt härlig att jobba med. Nu ska jag börja då med de stegen som inte har gjort den. Det där är de stegen som jag redan har gjort, för jag gjorde det i badrummet innan. Nästa steg är toner, och jag har en splittans splojsans ny glow tonic från Pixi. Och det här är min absoluta favorit toner, det vet ni om ni har följt mig länge. Jag vet inte hur många sådana här jag har gått igenom. De här stora pumparna finns just nu på Lyko. Då pumpar jag ju lite, förlåt, det är lite pulvret här. Pumpar ut lite och sveper över huden. Jag går inte nära läpparna, inte för nära ögonen. Det här är en exfolierande produkt. Det här ska ni alltså, den här ska ni behandla som en exfolierande produkt. Det här är också en grej att vanligtvis tycker inte jag att man ska jag exfolierar min hud och sen det här. Det är ingenting tycker jag som man ska göra, utan man ska bara använda en exfolierande produkt per dygn. Alla håller inte med mig, det beror på hur mycket man har fasat ut det. Eller in det menar jag. Men det är väldigt lite brun utan sol kommer av direkt. Jag försöker få bort det sista nu, upp i hårfästet. Men det viktigaste med exfolierande produkter som sagt är att man vet vad man gör. Det gäller allting från syror till lättare syror som den här, exfolierande produkter, allting så. Det här är med glycolic acid, exfolierar huden och jag tycker att det hjälper väldigt mycket mot mina tilltäppta områden här nere. Så på kvällarna ibland så kan jag hålla den här en stund mot de här tilltäppta delarna då. Jag låter den här också sjunka in en liten stund. Man kan använda toner på massa olika sätt. Det finns, alltså jag använder bara den här för att den är en exfolierande, det ger mig en glow, det tar bort lite mer döda hudceller etc. Men det finns också lugnande, det finns återfuktande, det finns stärkande, det finns andra exfolieringar, det finns massa olika typer av toners. Så att hitta en toner som verkligen funkar, det är inte så här: hej, nu ska jag bygga en hudvårdsrutin, jag behöver en toner, jag tar den här. Utan tänk på vad vill du att din toner ska göra. Och det ursprungliga från början är ju att en toner ska pH-balansera huden. Och det gör väl alla toners, antar jag. Jag är som sagt inte utbildad inom hudvård, utan det är bara ett stort intresse. Så att jag kan ju bara, har jag någonting fel om någonting så är det bara att skriva här nere, så lär vi oss tillsammans. Sedan är det serumsteg. Och serumsteget är det steget tror jag som också många är förvirrad över, och jag kommer slå ihop det här med en annan produkt som många är förvirrade över, och det är sheet masks. Serum och sheet mask är i samma steg. En sheet mask är ett serum är ett sheet mask, förstår ni vad jag menar? Och jag ska visa er ett av mina favoritgrejer, eller vad man ska säga, är till exempel här har jag en produkt som jag använder mer eller mindre varje dag, eller en typ av produkt, och det är ett hyaluronic acid serum. Det är alltså ett hyaluronic acid är en sockermolekyl som binder vatten i huden och som tar liksom vatten från omgivningen och håller det i huden så att man är återfuktad och plumpad etc. Det återfuktar alltså inte av sig själv, utan man måste tillföra någon typ av vätska eller fukt tillsammans med ett hyaluronic acid serum. Och det här är då Thirst Quench ifrån Skintology Stockholm. Det är ett svenskt märke som jag verkligen avgudar. De har också Thirst Quench Hydrating Mask. Jag vet faktiskt inte på rak arm om det här är exakt samma ingredienser. Det tror jag inte, men principen är den samma, att om jag har den här så behöver jag egentligen inte ha den här. Däremot så har jag dagar där jag, nu behöver jag en fuktboost. Jag ska på fest, vi ska på examen, vi ska på någons bröllop, jag ska gifta mig, sådana grejer. Då kan man använda båda, men det blir lite kaka på kaka. Och därför är det viktigt tycker jag att jag brukar använda två olika typer av grejer. Jag använder alltid en hyaluronic acid baserad serum. Gör jag. Och jag använder alltid någonting annat som är mer av en treatment eller som gör mer. Och en favorit hos mig på senaste har varit den här från Biomed. Och det här är deras Biotox. Alltså det här är
botox på flaska. Men den heter alltså Biotox. Och det här ska vara då som en syntetisk botox som stramar upp ansiktet och plumpar huden. Och det tycker jag verkligen att den gör. Jag är ju inte jättemycket big fan av allt det här. Och det måste vara så naturligt och tjopala tjopala. Jag är snarare anti det. Men just Biomed som är så här organic, mycket så här, det här är helt jäkla fantastisk. Så antingen använder jag ett sånt serum och en typ av sån här då som är uppstramande och tjopala. Eller så använder jag till exempel en återfuktande serumet och en annan typ av sheetmask. Det här är två andra favoriter som jag använder väldigt ofta när jag ska göra något speciellt. Det här är Acacias Skincare Brighten Me Up Sheet Mask. Och det här är Acacias Lift Me Up Sheet Mask. Och jag kommer inte lägga en sheet mask idag just för att jag kan inte prata när jag har dem på mig. Det är jättejobbigt, men jag ville visa dem. För det är många som frågar mig, när ska jag ha sheetmasken etc. Vart är rutinen etc. Och det är alltså i serumrutindelen. Medan jag applicerar dem här ska vi prata lite mer om serum. Men det jag gör alltså som också är jätteviktigt är att ni sprutar i handen. Man behöver inte sådär mycket, nu var jag så jäkla instagrammig. 2-3 droppar utav varje serum räcker gott och väl. Jag tar då och bara pressar in hyaluronic acid serumet nu då. Det är viktigt att den här droppen, använder inte mot ansiktet och så. Det är så ni får bakterier i produkterna. Speciellt i virustider. Alltså alltid är det viktigt för att era produkter ska hålla så länge som möjligt. Men extra viktigt i virustider tycker jag. Sen går jag direkt in, jag låter den här bara sätta in. Ni ser ju allt det här i real time nu. Jag låter bara sjunka in lite grann. Och det är som jag säger, att hyaluronic acid behöver annan vätska på toppen. Och här är lite 2-3, jag tar 4 bara för att jag är en bougie bitch. Och sen så då trycker jag in det här i huden. Och som ni ser är jag hela tiden väldigt väldigt försiktig med det. Jag behöver inte dra, jag behöver inte vara hårdhänt, jag behöver ingenting. Vanligtvis hade jag gått ner hela vägen hit, men eftersom jag har just den här tröjan idag, det var ju jätteorutinerat, så tar jag det bara på ansiktet. Men kör alla era produkter hela vägen ner på nacken. Jag ska byta om faktiskt, för jag ska iväg sen. Jag ska byta om sen, då tror jag att jag drar ner lite fuktkräm även där. Men så där är det då serumsteget. Som sagt, jag hade kunnat lägga sheet mask innan serumen eller efter. Personligen så hade jag nog lagt serumet först och sen sheet masken, just för att nästa sak som jag ska förklara, och det är helt enkelt hur produkter lägger sig på varandra. Om ni någonsin har använt en disktrasa, ni vet en sån här standard disktrasa som blir hård typ när den inte är blöt, så vet ni att en disktrasa som är torr tar mycket längre tid att alltså det suger inte upp saker lika väl. Medan en blöt disk liksom trasa slurpar upp allting som är blött i närheten. Och det är precis likadant så som våran hud funkar. Att man vill lägga saker på när det är fuktigt. Det behöver inte vara blött blött, men när det är fuktigt. Så det är ett jättebra tips då att tänka på. Men som sagt, sheet mask och serum, det är samma sak, använd dem i samma steg. Lägg inte saker uppe på varandra, det här blir liksom, nu ska vi se vad jag la den. Det här blir kaka på kaka, släng inte bort era pengar. Däremot den här kombinationen, eller tvärtom då med hyaluronic acid serumet och till exempel då Lift Me Up då från Acacia till exempel. Mycket, mycket, mycket bättre. När man har lagt serum så är det dags för nästa steg och det är återfuktande kräm. Här kan man använda också om man vill en ögonkräm. Det brukar jag göra. Då hade jag gjort det i det här steget, men jag tog faktiskt inte fram någon. Ögonkrämer är jättemånga som säger, funkar det, funkar det inte, här kommer ni få 1000 olika svar. Jag gillar att använda en ögonkräm, men jag tycker också att det här är så himla himla roligt. Jag vet jättemycket utav mina kompisar och bekanta etc. som inte tycker att ögonkräm spelar någon som helst roll, att det är helt irrelevant. Så det får ni göra som ni vill, men jag kör i alla fall rakt in på min dagkräm. Och den här har jag använt typ mer eller mindre varje dag, ni ska få se inuti, sedan jag öppnade Estée Lauder och Look Fantastic Glossy Box, nej, Look Fantastic ihop. Så jag har använt den här löjligt mycket. Det här är alltså Estée Lauders Revitalizing Supreme Plus. Och det här är en anti-aging cell power cream. Den här är ganska fet. Men alltså jag älskar den här, den känns jätte lyxig och skön på huden. Älskar förpackningen, något bulkig kanske. Och superhärlig, och jag gillar den ganska. Jag vill ha mycket fukt under min makeup. Och jag använder alltid en liten spatel typ. Just den här är ifrån Kik, som inte jag missminner mig. Jag tror att jag fick den här i julkalendern. Så jag tar en spatel, tar det som jag ska, jag doppar inte flera gånger, utan jag tar det som jag ska ha.
Och sen så vanligtvis då så går jag hela vägen ner på nacken då. Men jag kommer inte nå det nu då. Stänger allting så att vi inte får några basilusker. Men jag brukar alltid börja ner vid nacken. Och som sagt, jag drar alltid hela vägen ner här på nacken. Men det är lite svårt med den här tröjan. Och sen så, just kräm, just den här också som är ganska, vad ska man säga, den är ganska tjock. Så måste jag röra lite så här. Men jag försöker hela tiden att inte vara för hårdhänt. För att då tycker jag, eller jag vill inte utsätta min hud för det helt enkelt. Och nu då när jag inte har någon ögonkräm så drar jag upp den här hela vägen. Ögonkräm är egentligen bara en dagkräm. Fast i mindre förpackning. Som de betalar mer pengar för. Men... jag vet inte, jag gillar ögonkräm, jag tycker att det gör jättestor skillnad. Det här är enda egentligen, alla de här stegen kör jag liksom till jag är färdig. Det här tar mig, om jag inte gör en sheetmask då, det här tar mig hittills 3 minuter att göra. Tvätta ansiktet och sen 3 minuter typ. Och det är jättebra, jag har ett steg kvar och det är det viktigaste steget utav allting. Och det är solskydd. Men, vet du vad, förresten, jag kan fortsätta så här förresten. Jag kom på att jag kan ju prata innan. Jag väntar alltid mellan 1 minut och 4 minuter kanske för den här verkligen att sjunka in innan jag går på med solskydd. Solskydd är det viktigaste steget i all typ utav hudvård för alla människor. Jag vet att det är jättesvårt, jag vet att det är många som tycker att det är jobbigt, att det är, ja men du vet, allt så. Och jag förstår att det är dyrt och det är svårt att hitta en som är bra, och jag förstår det. Men alla de här stegen som ni har gjort innan nu, om ni inte använder solskydd, då kan ni skita i resten av stegen också. Min absoluta favoritsolskydd som jag har använt nu i några år är Shiseidos Urban Environment UV Protection Cream Plus. Jag tror att jag har använt den i ungefär 2 år. Och det här är den som har varit överväldigande mest i min. Det här är SPF 50. Jag tycker inte nödvändigtvis att man behöver SPF 50 jämnt, men jag använder syror, vilket jag kommer prata mer vid ett annat tillfälle. Och då vill jag alltid skydda eftersom min hud blir solkänslig även över tid. Så jag använder alltid SPF 50. Och kom ihåg att ni alltid ska använda SPF. Även om ni sitter i fönster, ni är bara, men jag är inte ute någonting, jag bara går ut och hämtar. Alltså det kommer in så mycket solljus och strålar etc. när ni bara sitter. Använd alltid solskydd. Enda gången där jag är lite mer slarvig med det är när jag är så här, typ Fredrik och hunden är borta och jag ska verkligen inte gå ut därför jag har dragit igen gardinerna för att spela tv-spel hela dagen. Okej då. Och jag slarvar också med solskydd ibland, du vet man, jag kan vara dålig på att fylla på för solskyddet tar slut och det går ganska fort. Men jag har några sådana här olika solskyddssprayer och sådär som jag tycker bra om och som jag tycker liksom är bra. Så att, ja vad ska man säga, solskydd är skitviktigt. Min nuvarande favorit, den här vann jag ifrån en tävling från Amelia på Skönhetsdjungeln på Instagram. Det här är Unseen Sunscreen SPF 40, det är också jättebra. Från Supergoop. Och det här är ett märke som bara finns i USA. Tack för den Amelia. Men hon skrev till mig bara häromdagen nu i inspelande stund att de kommer komma till Cult Beauty. Så om du har gjort det, kika på det här. För det här är den bästa solskyddet tror jag som jag någonsin har testat. Det är det också den jag ska applicera på nu. Nu ska vi se här, ni kan få se den först kanske. Hur mycket ska man ta? Mycket mer än vad du tror. Solskydd i krämer räcker inte av den anledningen att du tar inte tillräckligt. Jag brukar ta ungefär så här mycket. Och då är det även ner på min hals då. Och den här är superlätt för det första. Den är geléig, den är snygg under smink. Den är lätt att jobba med. Jag älskar den här. Det enda som är negativt är som sagt prislappen. Den är inte jättebillig, den är inte jättedyr heller. Shiseido är dyrare. Men den här är inte jättebillig och så har den varit lite svårtillgänglig då. Men jag hoppas att den blir lättare att få tag i. När en börjar släppa också så brukar de i regel släppa allihopa. Och som ni ser måste man ta väldigt mycket solskydd. Och det där är jätteviktigt att se till att få överallt. Alltså jag kan inte... jag pratar inte om solskydd så mycket just för den här anledningen jag pratade om i början av videon. Att jag pratar så mycket om mina kvällsrutiner och det är masker och det är syror och det är tjopala tjopala. Men det här är liksom det viktigaste steget i allting som när det kommer till hudvård. På locken. Jag brukar ha ett läppsyl med SPF men även på läpparna, på allting. Och den här känns väldigt väldigt silikonig. Utan att pilla så den blir inte som små...
små bullar på huden. Jag har använt den här i stort sett varje dag sedan jag fick den utav Amelia då i tävlingen. Och det kanske är, jag vet inte riktigt, kanske 3 veckor sedan. Och den har inte pillat sig eller gjort min foundation och sånt full en enda gång. Jag låter det här sjunka in lite grann, jag ska släppa ut håret igen och sen prata lite till. Så, 20 sekunder senare. Men som sagt, så solskydd är så extremt viktigt och jag kan inte beskriva med ord att är det någonting som ni ska göra så är det solskydd. Och jag pratar verkligen inte om det tillräckligt, det är ändring på det. Det är så himla himla viktigt, så jag är jätteglad att jag har testat den här från Supergoop. Den är för övrigt cruelty free, den är gjord i, nu ska vi se. Nej, fan, det står inte här, men så jävla bra i alla fall. Älskar den på alla sätt och vis. So damn nice. Så det här är min rutin, vanligtvis tar jag också ett läppbalsam och det hade jag inget här precis nu ändå. Du vet, man kommer på så mycket som man gör. Det brukar jag också göra, det brukar jag också göra. Men jag älskar i alla fall den här rutinen. Det här går väldigt snabbt även om det känns väldigt väldigt länge när vi sitter och pratar om det så här. Hoppas att ni tyckte om det här, hoppas att ni ser fram emot hudvårdsveckan. Glöm inte bort att lämna kommentarer etc. om ni tycker att den här veckan är bra, för det blir mycket video nu. Ofta så dimper engagemanget ner lite, men jag hoppas att ni taggar i alla fall. Och sen så syns vi faktiskt då redan imorgon.